Ja, klockan har blivit kvart över nu, så att även om jag tror att det kommer att komma fler så sätter vi igång. Det vi ska prata om idag, det är Bekare. Och vi har ju nämnt vad Bekare är för någonting. Det är en referens till den platsen vi inte har. Det kan vara variabel för ett deltag till exempel. Och ni kommer ihåg det här optecknet som vi har använt i skolan till exempel för att fixa till en Bekare till en variabel. Men innan vi kommer igång med det här så ska vi få lite information. Varsågod. Tack så mycket. Ja, vi tackar för den informationen och så ska vi fortsätta med våra Bekare. Ja, egentligen det som ligger i, om vi har en pekarvariabel, det som är själva pekaren, det är ju inte någon pil eller någon liten punkt sådär, utan egentligen är det ju minnesadressen man gör. Så att i den här pekarvariabeln som vi har så finns minnesadressen till den här andra variabeln. Och vi kan ju repetera scanf, vi har vår lilla variabel som heter i. Ser ut sådär. En liten låda som man kan lägga något i, till exempel 17. Och sen kommer ihåg hur vi gjorde med scanf när vi skulle läsa in någonting. Vi anger procent D för att det är heltal. Och så skrev vi och-tecken i här. För att vad och-tecknet gör när pekar operatorn kan vi kalla det. Det är att den fixar till en pekare till den platsen där minnesadressen ligger. Det vill säga minnesadressen dit. Och så skickar vi den till Scanf så Scanf vet var den ska lägga resultatet. Alltså det tal som den läser in. Sen är det också så att pekarna inte bara är minnesadresser utan kompilatorn, alltså C-kompilatorn som översätter till körbar kod, håller reda på vad det är för typ på pekaren. Det vill säga vad är det den pekar på. Och eftersom variabeln i här är en heltalsvariabel, ja, då håller kompilatorn reda på att det här, det är en pekare till heltal. Och inte pekare till float eller något annat. Och om vi ska rita upp ett nytt, lite större exempel. Låt mig skriva lite kod här, så ska jag rita där borta vad det här betyder för något. Float x. Ja, vi gör en variabel som heter x. Med lagom mycket plats reserverad i bilden för den så att man kan laga en float. Och jag kan skriva x tilldelas 3,14 så hamnar det 3,14 i variabeln. Och så kan jag också skriva så här. Float stjärna p. Och vadå float stjärna p? Jo, då gör jag en ny variabel. Den heter p. Men i och med att jag skrev stjärna framför så är det här inte någon float-variabel som x utan det där är en pekarvariabel som kan innehålla en pekare till float. Så float-stjärna kan vi läsa som pekare till float, float-pekare. Och den kan jag nu sätta till exempel och peka på vår variabel x. Jag ska ge p ett värde, så jag har en tilldelning här. Och det ska jag tilldela, det värde jag ska lägga i det. Och tecken x. Ja, precis som i fallet Scanf, och tecken x fixar till en pekare till x. Och så tar vi den pekaren och lägger den i variabeln p på den. Nu ritar jag det som små lådor som jag brukar göra när jag ritar variabler. Men man kan tänka i termer av minnesadresser istället. Att datorn har ju ett minne som är adresserbart med adresser.
Säg att det här är nummer adress 117, adress 118. Ja. Varje minnesplats och varje minnesplats brukar nu för tiden då vara fight. Går att komma åt enskilt. Och då ligger till exempel variabel x, ja, låt oss säga att den ligger nu på plats 118 här. Så att där ligger 3,14. Och även variabel p ligger ju på någon plats i minnet. Vi kan till exempel lägga den på plats 124. Här har vi variabel p. Och det den innehåller, ja, det är ju förstås adressen 118 här. Adressen till variabel x. Nu är det kanske lite missvisande. Det ser ut som att både pekaren och flyttalet är en enda byte stora. Så att på riktigt så går det åt flera stycken byte. En float är typiskt 4 byte och en pekare är antingen 4 eller 8 byte. Men det som man egentligen ska säga, pekar på, innehållet här, ja, det kommer att vara då adressen till början av den här floaten. Så att även om floaten egentligen kanske är mycket större och pekaren också är mycket större, ja, så innehåller den här också 118 och sånt. Den här börjar ju på 118. Okay. Nu kan vi jobba vidare. Jag kan skriva stjärna PF. Och vadå stjärna? Nej, PF heter det. Vad heter P då? Jag kan skriva stjärna P. Och den där stjärnan, den betyder följ pekar. Så det där är pekar följar operatorn eller dereferenseringsoperator skulle man kunna kalla det också, om man pratar lite svenska. Vad det där betyder alltså, ta variabeln p's innehåll och följ pekaren dit där den pekar. Det där är alltså egentligen samma sak som att skriva x. Och nu kan jag ge den ett nytt värde. Minus 9,9 till exempel. Jag skriver samma som x är lika med minus 9,9. Och ja, då får ju den ett nytt värde. Och innehåller den minus 9,9 någonstans. Så att man kan se stjärnan och tecknet som lite motsatsen till varandra. Och tecknet betyder fixa till en pekare till det där. Och stjärnan betyder följ pekaren till den pekaren. Så att om jag hade skrivit optecken x på det här viset. Ja, då får jag pekaren till x. Om jag sen skriver stjärna framför, ja, då följer jag den pekaren. Så att det här är då, kan man säga, samma sak som att bara skriva x. För ja, de tar ut bara. Med pekaren P skulle jag faktiskt kunna skriva så här också. Stjärna P, ja. Följ pekaren dit där den pekar. Och ta en pekare till. Nu är det bara nästan samma sak som att säga P. För att visserligen kommer det vara samma värde. Det är en pekare till X. Men om jag försöker tilldela P. Om jag skriver P är lika med någonting. Ja, då kan jag inte skriva optecken stjärna P är lika med någonting. Så att det där är bara nästan exakt samma sak. Vi kan ha en variabel i. En int variabel i. Som dyker upp här. Och då kan vi försöka sätta pekaren P att peka på variabeln i.
Jag skriver P lika med octecken i. Vad händer då för någonting? Ser vi något problem med det där? Ja, P är ju en flodpekare. Ja, jag kan inte peka på P är en flodpekare så att den ska peka på en float. Men I är ju en, ett heltal. Så att octecken I ger en pekare till I. Och så försöker jag lägga den heltalspekaren i floatpekaren P. Och det är förstås fel. Men jag tror inte man får kompileringsfel utan man får en varning från kompilatorn. För ja, ni vet det här med C är gjort av programmerare för programmerare. Programmerarna vet vad de gör. Så att vill jag nu ha en floatpekare som pekar på en int så ja, då får jag det. Men det ger i alla fall en varning. Och normalt så är det fel. Så låt oss sätta den och peka än en gång på x. Ni ser att jag sätter tillbaka p så att den pekar på x. Och ni ser att man kan alltså ändra innehållet i pekaren. Ungefär som man kan ändra innehållet i vanliga variabler. Så att man kan flytta, ändra p då, så att den pekar på olika saker allt eftersom. Jag tar och suddar ut de här adresserna här så fortsätter jag programmet här. Jag vill ha en float-variabel till så jag skriver float y. Ja, då dyker y upp här. Någonstans i minnet. Och jag kan ha en float-pekare till. Float stjärna P2 kallar jag det. Så, då har jag en variabel någonstans i minnet som heter P2. Som också kan peka på olika variabler. Och så kan jag skriva till exempel så här. Y är lika med x. Ja, vad händer om jag skriver y lika med x? Kopierar innehållet i x till y. Ja. Det är ju en tilldelning. Jag kopierar innehållet i x. Det råkar vara minus 9,9. Och så kopierar jag till y. Så då står det minus 9,9. Och om jag skriver P2 är lika med P. Vad händer då? Precis som här så tar jag innehållet i P och kopierar till P2. Det här är ju en tilldelning som är kopiering av innehållet i variabeln. Ja, vad är det som finns i P? Jo, det är en pekare till X, alltså minnesadressen till X. Så då lägger jag samma minnesadress i P2, ja, då pekar ju den också på X. Så att då har jag gjort sådär. Så att det var inte något konstigt problem. Jag kan göra mera saker. Jag kan flytta P2 så att den istället pekar på Y. Det vill säga jag skriver P2 är lika med octecken Y. Octecken Y ger en pekare till Y och sen lägger jag den pekare till P2. Så att nu pekar P2 inte längre på X utan den pekar på Y. Okej. Vad händer om jag skriver så här då? P2 är lika med y. Ja, där är det så pass fel så att kompilatorn kommer i ett felmeddelande och vägrar kompilera det här. För att y innehåller ju ett flyttal, minus 9,9. Och det kan jag inte på ett bättre sätt konvertera till pekare och lägga i P2. Så att här får vi ett kompileringsfil. Så det där har vi att ta bort. Det
ger kompileringsfel. En fråga där, om du har haft ett heltal, alltså någon heltalspekare som har ett heltal, godkänner du det? Och sen, fast då blir pekaren bara någonstans ute i minnet någonstans? Ja, jag är ganska säker på att man kan, det är möjligt, och man kan göra det. Det är möjligt att man måste skriva en typkonvertering också, jag kommer inte ihåg om det går att bara skriva. Typ när du tänker dig som P2 är lika med 23 till exempel. Ja. Och jag tror att det funkar att bara skriva så där man får en varning. Men det är möjligt att man måste skriva lite en konvertering också. Jag kommer bli lite bort. Vad har du gjort? Jo. Nu kan vi, i och med att vi kan använda de här pekarna som pekar på olika variabler och följa dem, så kan vi använda det de pekar på i olika uttryck. Till exempel kan jag skriva så här. Stjärna P är lika med stjärna P2 plus 2. Stjärna P är lika med stjärna P2 plus 2. Och ja, stjärna P, vad motsvarar det för något? X. X, ja. P pekar på X. Och stjärna P2? Y. Ja. Så att det här är egentligen samma sak som att skriva, eller det ger samma effekt som att skriva X är lika med Y plus 2. Det vill säga, ta innehållet Y, minus 9,9, lägg till 2 så blir det minus 7,9. Och lägg resultatet i X. Så att nu innehåller X minus 7,9. Okej. Och skriver jag stjärna P2 är lika med stjärna P. Ja, vad är det då? Det som händer, ja, vi får ju göra som vi gjorde alldeles nyss. Ja, vad är det P2 pekar på? Ja, P2 pekar på Y, så att stjärna P2, det är samma sak som att säga Y. P pekar på X, så stjärna P är samma sak som att säga X. Så att det här alltså ger samma effekt som om vi hade skrivit Y är lika med X. Och det jag vill att ni ska tänka på nu, det är skillnaden mellan den här och den där. Skillnaden, säger jag. För att i det här fallet, ja, då tar jag och jobbar med det som pekarna pekar på. I och med att jag skriver stjärna framför, så är det det som P2 pekar på som får värdet av det som P pekar på. P2 pekar på den och P pekar på den. Medan här har jag inga stjärna. Ja, då är det själva pekarvariabeln jag jobbar med. Jag tar innehållet i pekarvariabeln P och kopierar den pekarvariabeln P2. Då, det som de pekar på, X och Y, är överhuvudtaget inte inblandade. Okej? Okay. Och vi kan göra ett par saker till när jag får skriva det här. Man kan ju använda scanf för att, som vi har gjort ett antal gånger, läsa in ett värde till variabeln x. Jag skickar alltså en pekare till x. Men som alternativ så skulle man kunna använda sig av den här pekarvariabeln p som ju faktiskt redan innehåller en pekare till x. Så att jag skulle även kunna skriva det där på det här viset. Scanf
procent FP. För P innehåller ju Peter till variabelen. Någon som har några kommentarer eller frågor, eller greppar ni där med grunden om pekare? Bra. Då ska vi titta lite mer på hur det här med rejer funkar. För det finns en del kopplingar mellan pekare och rejer. Så jag suddar ut här. Det är ju så här att om man har en array i sig och så skriver namnet på den, så kommer i de flesta fall det här namnet på arrayen att konverteras till en pekare. Säg att vi har variablerna i och s. I är som vanligt ett heltal, då säger vi. Och S är en char-variabel med plats för tre tecken, säger vi, plus den här strängomslutet. Så att här har vi arrayen S med fyra platser. Och då kommer ni ihåg scanf igen då. Procent D och tecken I. För som jag har sagt ett antal gånger, scanf behöver ha en pekare till variabeln i så att den kan lägga dit ett resultat. Den vill inte ha det gamla värdet som låg i, det har scanf i nytt då. Men samtidigt så har vi sett funktionen getS. Och bara för att påminna om att du egentligen inte ska använda getS, och skriver jag lite nej. Varför ska vi inte använda getS? Ja, den kollar inte att det jag matar in verkligen får plats. Då skriver jag mail, så skriver jag in B-E-L-E-T, nulltecken. Och det är kanske inte så. Men vi använder den nu i den här kursen för att den är lite enklare än FTS. Där borde det ju vara samma princip. GetS ska ju också läsa in någonting och lägga i en variabel. Så att om det hade funkat i C som det gjorde med scanf, att getS får en kopia på det som står här. Ja, då skulle getS få en kopia på den här strängen. Få eller vad det är som ligger i den. Och det har ju getS ingen nytta av. Utan getS måste ha en pekare hit bort. Så att getS kan lägga in det man faktiskt skrev. Och då tycker man att man borde sätta ett och-tecken framför. Men det behövs inte. För att, som jag sa, när man skriver namnet på en array i sin, så i de flesta lägen så konverteras det automatiskt till pekare. Så det som skickas i funktionen getS, ja, det är redan en pekare. Och det är då en pekare till det första elementet. Så det vanliga alltså, skriver man namnet på en array så konverteras den till en pekare. Och den pekaren är då pekare till det första elementet i arrayet. Det vill säga, om ni tänker på typen av pekare, för pekarna håller ju reda på vad de pekar på, kan man säga. Den här är alltså inte pekare till array har fyra char, utan den är pekare till en char. Okej? Och vi kan göra samma sak med scanf då, så att ni ser att det inte är något magiskt med getS. Om jag använder scanf procent S för att läsa in en sträng. Och, ja, vad är skillnaden mellan getS och scanf? Om man ska läsa strängar. Scanf. Ja just det, scanf läser till första blanka tecken, alltså antingen avslut eller mellanslag eller tab.
Medan jättens läser hela raden. Och även här så skriver jag S här. Det vill säga, inte här heller, eller inte heller här, behöver jag något och-tecken framför. För S konverteras automatiskt till en pekare till första platsen. Gäller nästan jämnt i sitt. Det finns nog några enstaka undantag. Om jag till exempel använder size of operator. Den har vi ju nämnt förut tillsammans med F-scanf. Man ska, hur stor är regel S? Då kunde man skriva size of S på det viset. Och då får man storleken räknat i char. Man får alltid storleken räknat i char, det motsvarar byte. Och då får vi ju inte börja med att konvertera S till en pekare, för då blir det ju inte hela rejen storlek, och då blir det alldeles galet här. Så att här så sker ingen konvertering. Men annars, nästan jämnt, så konverteras S till en pekare. Okej? Okay. Och det där får en del personer att bli lite förvirrade ibland. De tror att rejer egentligen bara är pekare, men det är de inte. Rejer är rejer, med plats för att lägga in saker i, och pekare är pekare. Men rejerna konverteras till pekare. Okej? Okay. Om jag fortsätter nu och gör en variabel av typen charstjärna. Och eftersom det är charpekare så kan jag kalla den CP. Och så kan jag sätta den och peka på något. Och jag vill att den ska peka där. Om jag börjar med att skriva på det här viset. Ser ni vad som är fel med den raden? Jag ska rita ut på det om en CP också. Och så vill jag att den ska peka på första. Så. Är det något konstigt med det? Ja, vi gör ju en grej för mycket. För jag sa ju att om jag skriver CP lika med S, ja, jag sa ju att S kommer i nästan alla sammanhang att konverteras till en pekare till första elementet. Så att det här gör redan att vi lägger en pekare till dit. Här, och det ska ju vara charpekare, pekare till en char. Här blir det fel datatyp. För här gör jag alltså pekare till hela rejen. Så att det här är fel datatyp. Det är fortfarande rätt adress. Så det är mycket möjligt att programmet funkar som man hade tänkt sig. Men vi kommer att få en varning i alla fall från operatorn. Och i vissa alldeles speciella fall så skulle det kunna bli fel också. Så att vill jag ha en charpekare som pekar på första tecknet i en sträng. Ja, då räcker det bara att skriva sådär. Känner du att språket är lite inkonsekvent? Eftersom du säger att en array inte är en pekare. Och sen helt plötsligt lägger de in en automatisk typ. Ja, det ser ju ut här som att arrayen är pekare. När man skriver så här. Jag tar liksom arrayen S och lägger i pekaren CP. Då måste ju arrayen vara en pekare. Men det man får komma ihåg är att kompilatorn konverterar. Det är konstigt att den just gör det här och inte på massa andra ställen. Ja, den gör det överallt utom där. Och sen gjorde den faktiskt inte det där heller. För att men vänta, den gör ju det egentligen bara med array. Ja, det är bara arrayer som det är för. Och det är för att arrayer är lite specialhanterade i scenen. Det blir ju lite krångligt. Man kan inte skicka dem fram och tillbaka från funktioner hur som helst. Man kan inte jämföra dem med varandra hur som helst. Utan det är för det mesta pekare till oss. Jag skriver int
heltalsvariabel. Ja, då får jag alltså en variabel som heter heltalsvariabel. Och det är ett ganska bra namn för att den är en heltalsvariabel. Och denna heltalsvariabel kan få ett värde. Jag skriver heltalsvariabel är lika med 17. Ja, då lägger jag dit 17 i heltalsvariabeln. Det är en vanlig tilldelning. Och så kan jag skriva int stjärna pekar variabel. Ja, då gör jag en variabel som heter pekarvariabeln, vilket är också ett bra namn för att det är en pekarvariabel. Och så kan jag då lägga dit en pekare i pekarvariabeln till heltalsvariabeln. Det vill säga jag skriver pekarvariabeln är lika med octtecken heltalsvariabeln på det här viset. Octtecken heltalsvariabeln fixar till en pekare till heltalsvariabeln och så kopierar jag den. Jag lägger den i pekarvariabeln. Så det pekar pekarvariabeln på heltalsvariabeln. Och nu kan jag använda den där pekare när man skriver stjärna fram. Jag skriver stjärna pekarvariabel är lika med stjärna pekarvariabel plus 3. Och ja, då händer det precis som vi gjorde förut, att vi följer pekaren pekarvariabel till det vi pekar på. Alltså heltalsvariabeln. Och samma sak på den här sidan. Vi följer pekaren pekarvariabeln till det den pekar på, alltså heltalsvariabeln. Och då kan man läsa uttrycket istället, eller den här tilldelningen istället, som heltalsvariabeln är lika med heltalsvariabeln plus 3. Alltså ökar vi den här till 20. Stjärna pekar variabel plus lika med 3 på det viset. För även där så ja, följ pekaren pekar variabel till det som vi pekar på. Nämligen heltalsvariabeln. Och gör sedan plus lika med 3 på heltalsvariabel. Ja, då lägger vi till 3 till. Jag kan ju göra en ökning till här bara för att lära sig. Några andra kommentarer på det? I vilka lägen är det värt att använda pekare? Det är när man behöver jobba med är olika variabler till exempel. Att jag ska jobba med en av de här 10 variablerna. Och då kan jag ha en pekare som pekar på en. Eller överhuvudtaget när man behöver bygga upp dynamiska datastrukturer. Alltså datastrukturer som byggs upp allt eftersom vi kör programmet. Här så har vi ju hela tiden jobbat med det vi kan kalla statiska datastrukturer. Redan från början så finns variabeln i och variabeln s och variabeln cp och heltalsvariabel och pekarvariabel. Det går inte att skapa nya platser i minnet allt eftersom vi läser in saker från användaren till exempel. När vi läste in en massa flyttal och skulle addera ihop dem eller så, ja, då hade vi en fix storlek på grejen. En sak som man kan göra jag ska sudda lite så att jag har plats att rita. En sak som man kan använda pekare till, det är att bygga en länkad lista. Det här ingår nu egentligen inte i den här kursen, utan den kommer i en annan kurs. Men om
jag har en pekare här, en pekarvariant, så kan jag sätta den och peka på en post här. Om den posten, alltså en strukt här, innehåller en pekare till, alltså den här strukten här som jag pekar på, har en egen pekare i sig, då kan man sätta den här och peka på en ny post av samma typ, som också innehåller en pekare, och den i sin tur kan peka på en ny post. Och då kan man lägga på allt eftersom man behöver mera plats, till exempel för att lagra talen. Så kan man skapa plats, det finns en speciell funktion för det i SEO, för en ny sån här post. Och så kan man länka in den i den länkade listan med pekare på det här viset. Det är en väldigt praktisk användning av pekare. För att det här ska funka, då måste man ju ha tillgång till pekare så att man kan peka ut nästa post i listan. Använd till peka väldigt mycket om man ska returnera fler än ett resultat. Mm, det kan man göra. Scanner, vet ni, den kan ju returnera flera stycken tal, eller flera stycken värden. Jag läser in tre flyttal, x, y och z. Ja. Hur gör man i scanner efter? %f, %f, %f för att läsa tre flyttal. Och sen skickar jag med pekare till x, pekare till y, och pekare till Z. Och då kan ju ScanF, i och med att den har pekare till X, Y och Z, så kan den lägga i värden i både eller i alla tre X, Y och Z. Och alltså kan ScanF på det viset returnera tre olika värden. Ja, den returnerar väl egentligen fyra? Ja, den returnerar också hur många som är den lyckades läsa in. Så att den returnerar i bästa fall tre för att den läste in tre stycken. Men normalt har vi ju sett att man skriver return i sin funktion någonstans, att den returnerar, och då är det ett enda värde man skickar tillbaka. Nu går det för sig att baka in det i en strukt så man kan skicka tillbaka flera. Men till exempel i det här fallet så använder vi pekare för att returnera flera olika värden. Kan man då använda pekare för att returnera en array? Ja, baka det... in en array fullt? Ja, det kan man göra. Vi hade ju exempel getdes till exempel. Det är ju det vi gör här, att vi skickar en pekare till RayNS, till GetS. Den fyller på direkt i RayNS. Och sen när vi kommer tillbaka från funktionen, då har ju GetS fyllt på i RayNS. Ännu mer saker? Ja, det måste ju vara väldigt användbart att använda pekare när man skickar data. Det är väldigt stor, ja, det kan det vara också. Om jag skickar, jag kan ju ha väldigt stora datastrukturer. Jag kanske, låt oss säga att jag läser in en text från en fil med flera megabyte med flera megabyte, så mycket nu för det. Säg att det är en bild på en gigabyte och så är det lite större. Jag läser in en bild och sen ska jag skicka runt den i mitt program här för att göra diverse bildbehandling. Ja. Om jag skickar den som vanligt, behandla bilden B här. Ja, C har call by value, så den skickar det kopior. Så att om jag skrev så här och bilden B då, en bildtyp av något slag. Ja, då skulle jag kopiera hela gigabyten data, skicka den hit bort. Så får behandla funktionen jobba med den. Och sen om jag ska returnera någonting så att jag sparar undan resultatet, och då får jag skicka tillbaka en kopia på den där gigabyte. Men om jag jobbar med pekare istället, behandla och tecken B, ja, då ligger bilden på ett ställe i minnet. Behandla funktionen, får en pekare till den platsen, jag behöver inte kopiera någonting. Den jobbar direkt med bilden, och sen när behandlar det mer, ja, då är vi klara, då behöver inte skicka tillbaka någon stort värde. Så det stämmer, det är ett skäl att använda pekare. Man slipper kopiera data hit och dit i programmet. Något annat? Då tror jag att det är dags för Rust innan vi fortsätter med nästa exempel. Okej? Okay?